Vilken kemisk formel har då natriumbensuat? Ja, det här. Det var ju bensoaten. Det här är bensoat. bensoat. Så har jag natriumbenzoat, Så kemisk formel så är det natrium. Jag har natriumjon. Sådär. Och sen har jag då benzoaten, c 6 h 5 co Oh, så där har jag natriumbensoat.